Det har gått dåligt för Saab Automobil länge nu. Konkursen av företaget har varit nära många gånger. Men så har hoppet väckts igen. Nu senast i raden kom uppgifterna om att en kinesisk bank skulle gå in som delägare och att det förs diskussioner med kinesiska biltillverkaren Yuanmen. Men trots det så ändrade alltså inte General Motors sin inställning till att släppa ifrån sig de viktiga tekniklicenserna. Och nu är Saabs rekonstruktör på väg att ge upp. Vi är vid vägs ände. Vi hade varit glada om vi haft ett alternativ. Men det är rent matematiskt. Pengarna är slut. Det säger Guy Lofalk till Dagens Industri och han tror att ett avgörande kan komma inom de närmaste dygnen. Tre av facken på Saab har skickat in betalningsuppmaningar och därmed satt igång klockan mot konkursansökan. Vid en konkurs får de anställda, precis som de fick i början av rekonstruktionen, betalt från den statliga lönegarantin.